Tora, hur mår kroppen efter alla efter 4 veckor i Brasilien? Det är ganska tråkigt. Benen är ganska trötta. Ryggen är bättre. Kan vi få en liten check på fingret, vad är det som har hänt? Jag vet inte. Men den vill liksom inte resa sig längre än så här. Det går det är liksom här nere. Ursäkta, så kan det se roligt. Du bara hänger där. Aj, aj. Aj, aj.